järn. Nej, det går ju inte. Får jobba järnet. Usch, det blir likadant igen. Ja, prova så. Och gullig hon är, hon liksom ligger och... Så, bollen. Titta så de gör det, det går inte. Nej. Så. Oj, det får vara så. Hur gammal är Solly? Solly, hon är född 2007. 4 år. Det är hon i höst. Ja. Hon har likadant igen. Ja. Det är ingen vits med den. Värsta träningspasset. Mm. Söta de låter. Ja. Den här lilla här som under de andra. Ja. Kämpar det värsta. Hur ofta äter de per dag? Ja. Nu äter de inte så mycket, eller ofta.